Hello! Det är så att jag tänkte göra en unboxing i samarbete med Svensk Hälsokost. Jag har fått ett litet paket som jag har hittat ut idag, för att vara exakt. Jag fick välja mellan tre olika vitaminer. Antioxidanter, selen eller hur det uttalas, och rosenrot valde jag då. Och så har Svensk Hälsokost skickat en av dem till mig. Så jag tänkte att jag ska packa upp den och så ska vi se vad det är för något. Vad jag fick för roligt. Ni som har följt mig ett tag vet ju nog att jag tar vitaminer varje dag. Med tanke på min gastric bypass operation. Så att detta samarbete passade mig jättebra. Ska vi se vad jag fick för något. Jag fick selen, som bidrar till att bibehålla normalt hår och normala naglar. 100 portioner vegetabiliska tabletter. Mega bra. För mitt hår är ju verkligen katastrof i min viktnedgång. Så att detta kommer att bli riktigt bra. Riktigt, riktigt bra. Sen vi kan visa igen. Så. Jättebra, jättekul med samarbeten tycker jag. Ska vi se här, vad fick vi här? De tipsar om andra vitaminer. Multivitaminer, vitamin C-pulver, vitamin D3. 5 tips från hälsosam höst. MSM Kanyang. Lite så. Bara bipacksedeln, eller jag bara. Nej, men detta blir riktigt bra tycker jag. Det ska bli jättespännande och prova se om det funkar. Samt att jag gör ju nagelförlängning, för att jag är nagelbitare egentligen. Så mina naglar är inte i det bästa skicket. Så att detta hade också varit, eller detta är också superbra rättare sagt. Om jag hade fått upp burken, oj, jag ser det med kniven i högsta hög. Om jag hade fått upp burken och hade kunnat visa er. Eller dig, er. Det är svårt vad man ska benämna. Jaj! Det är sådana vita. Vanliga tabletter. Det blir jättebra, för de är ungefär samma storlek som mina andra vitaminer. Efter min operation, gastric bypass operation, så det blir jättesvårt för att svälja tabletter. Jag vet inte varför, för jag har aldrig haft det problemet innan. Så det blir jättebra. Jätte, jättebra. Och här nedanför kommer en länk till min blogg. Och där inne så kan ni gå in och läsa lite mer om Svensk Hälsokost. Vad de har för utbud och lite annat sånt. Det här med unboxing är det första, eller detta är första gången jag gör det. Så det är lite nervpirrigt. Jag tycker inte riktigt om att filma mig själv. Men har ni tur så kanske det kommer fler. Ha det gött!